hela Täby centrum-projektet, det var ju någonting som startades ungefär när jag började här som ordförande i kommunstyrelsen för 12 år sedan. Från de första besluten och nu är det, de här etapperna klara. Det är, nya Täby centrum är så att säga färdigbyggt. Hur kan vi tillsammans utveckla den här stadsdelen till att bli den bästa? För att få den där livfulla kärnan att leva och blomstra så att även våra företag kan känna att wow, här vill vi också etablera oss. Hur gör vi tillsammans för att utveckla det här? Det var jättetrevligt. Det var lite otur med vädret, men väldigt trevligt att det hände någonting här på torget. Tobbe Tolkor hade ett mål att alla skulle rädda jorden. Jag trollade fram bebisbananer. Var det roligt? Ja! Jag trivs att gå runt omkring er och titta på alla de här fina statyerna som finns här. Sen är det ett rikt utbud av matställen här som det passar för alla smaker. Jag tycker att det ska vara trevligt, det ska vara fantastisk service, det är väl det allra viktigaste. Det ska vara lätt att parkera, det ska vara lätt att åka kollektivtrafik hit. Och allt det där tycker jag vi har lyckats med.